Anton? Nej, Anton! Du var tvungen. Vad var jag blev? Jag fick panik. Alltså jag skrattar inte åt det för att du failade inte. Jag skrattar för att du blev så jävla lack. Jävla vad lack det blev. Anton. Nej, Anton. Anton. Tyst. Oh my god. Stream moments. I'm mid. Connector. Shot.